Hej och välkomna till Lekolärtuben. Här ser du Melody på badhuset. Hon går hit en gång i veckan med sin pappa. I det här klippet ska du få följa med Melody under en händelserik dag med massa bus och skoj. Vi träffar Melodys kompis Nelly. Vi tittar in i Lekolärstudion där vi filmar många klipp. Vi matar änder, åker skridskor och handlar mat. Men vi börjar här på badhuset. I somras lärde sig Melody nämligen att simma utan puffar. Och nu övar hon en gång i veckan på badhuset för att hon vill bli som en fisk i vattnet. Just nu övar hon på att hämta saker från botten. Och sen leker Melody och busar massa förstås. Ryggsim är hon bra på, men bröstsim det är hon allra bäst på. Hon är som en liten groda i vattnet. Och här kommer ett annat djur, Flodis. Flodis får en kram av Melody. Sen ska Melody göra något hon har övat på länge. Hon ska besegra strömmen och vattenfallen. Det går riktigt bra den här veckan. Bra jobbat, Melody. Melody hoppar också i den djupaste delen av bassängen den här dagen. Och det går riktigt bra. Wow, så häftigt, tycker Melody. Och försöker simma ner till botten. Men det går inte lika bra. Men det häftigaste idag var nog att man fick springa på vattnet. På en flygande matta. Eller jag menar flytande matta. Melody springer flera gånger och ramlar i varje gång. Det är ju inte lätt att hitta balansen på vattnet direkt. Kom igen nu Melody, ett försök till. Jag hejar på dig. Oj då. En gång till, kom igen Melody. Heja, heja, heja. Nej men oj, det är inte lätt. Sista gången nu då Melody, innan vi beger oss hem. Nelly ska ju snart komma. Efter badhuset sitter Melody hemma och ritar när det ringer på dörren. Äntligen är Nelly här. Hej Nelly, är du redo att leka? De börjar med att leka frisör i Melodys rum. Kära fru, vad vill du ha för någon frisyr? Nelly vill klippas, kammas och få en fläta. Melody sätter igång. Hon klipper, hon kammar och flätar en fläta. Nelly är nöjd med frisyren och tackar frisören. Nu är det Nellys tur att vara frisör. God dag. God dag. Är du en tant? Ja. Nu ska jag fixa mitt hår. Nelly släpper ut Melodys hår och klipper, kammar och sätter upp håret i en tofs. Tada! Nu är vi färdiga för idag. Varsågod. Tack! Nu är de nere i källaren för Nelly vill se Lekolärstudion. Melody visar alla leksakerna som finns direkt när man kommer in. Det är i den här lokalen som Lekolärtuben spelar in många av sina klipp. Känner du kanske igen den gröna väggen? Ni känner i alla fall igen Babblarna, Bamse och Pippi-figurerna. Här visar Melody var hon och hennes mamma och pappa brukar sitta när de spelar in klipp. Hon visar maskeradkläder och peruker som hänger lite här och var i lokalen. Melody och Nelly sätter på sig peruker och låtsas göra ett klipp. Hej och välkomna till Lekolärtuben! Jag
heter Melody, det här är Nelly. Och idag ska vi göra... Ja, idag ska vi gå till parken. Vi ska gunga lite. Först lite lugnt och avslappnat. Och sen lite snabbare. Och snabbare. Och supersnabbt. Nämen, nu lugnar vi ner oss och åker lite rutschkana istället. Först åker Nelly. Och sen åker Melody. Sen är det dags att åka karusell. Nämen, vart hamnade vi nu? Just det, dags att mata änderna. Undrar hur många änder det är. Försök räkna ut det om du kan. Melody och Nelly matar änderna med havregryn och majs. Faktastund! Det här är en hane. Det här är en hona. Gräsanden är den vanligaste andarten i Sverige. Det gröna huvudet säger att det är en hane. Och är det en hona så är hon ljusbrun på huvudet. Gräsanden är en allätare. I naturen så äter änderna snäckor, insekter, kräftdjur och maskar. De äter också olika frön och växter. Många tycker om att mata änder och då kan man ge dem till exempel majs, havregryn, ris, vindruvor, hackad sallad eller fågelfrön. Man ska inte mata änderna med chips, kakor, kex, choklad eller popcorn. Många människor ger änderna bröd, men då ska man tänka på att änderna inte mår så bra av det heller. Då är det bättre med till exempel havregryn, och det är ju mycket billigare också. Oj, där flög änderna iväg. Det var visst något som skrämde dem. Lika bra att vi äter lite lunch nu. Tjejerna dukar upp på ett bord i närheten. Det blir plättar med lite sylt och lite grädde. Melody öser på med sylt och grädde. Men ta det lugnt, Melody. Det heter ju plättar med sylt och grädde, inte sylt och grädde med plättar. Tjejerna äter tills de blir mätta. Och sen matar de änderna lite till innan de säger hej då till varandra. Nelly ska gå hem till sin lilla syster och Melody ska iväg och åka skridskor med sin pappa. Nu sitter Melody i bilen på väg till skridskobanan. För nu är det nämligen dags för Melody att åka skridskor med pappa Nathaniel. Melody har precis lärt sig åka skridskor och då är det viktigt att fortsätta öva. Skridskorna måste knytas åt ordentligt. Nu är de ute på isen. Ena foten framför den andra. Bra jobbat, Melody. Men ska du flytta på målet nu? Här kommer Nathaniel. Han har också lärt sig åka skridskor nyligen. Titta så bra det går. Heja Nathaniel! Efter skridskoåkningen är det dags för en banan, en macka och en kopp varm choklad. För nu ska de hem igen och spela in ett roligt klipp på YouTube-kanalen. Den här gången gör de en knasig challenge med en kyckling som låter alldeles förfärligt. Men det är faktiskt ett roligt spel ändå. Okej, berätta Melody. Då kör vi ett superbra klipp. Varsågoda. Hej och välkomna till Lekolärtuben. Jag heter Melody här. Nathaniel, Melodys pappa. Och idag ska vi köra Skåk den äggexplosiva kycklingspelet. Efter klippet busar Melody med sin mamma Sofie. Ingen dag utan bus. Har du missat klippet med den gula kycklingen så länkar vi den här uppe. Nu har det börjat bli mörkt ute.
Melodies pappa ska handla mat och Melody hon vill följa med och bippa. Melody bippar clementiner. Hon bippar bröd. Kyckling. Smör. Fruktyoghurt. Mjölk. Toalettpapper. Och en massa andra saker. Nu har de handlat färdigt och vi passar på att säga hej då för den här gången. Om du gillar det här klippet, ge oss gärna en tumme upp och prenumerera på våran kanal. Tack för att du har tittat på oss. Hej då! Gillar ni vårens klipp, ge oss en tumme upp. Ni kan också titta på det här klippet eller det här klippet. Eller prenumerera på våran kanal.